Vi hittade det här ödehuset efter vägen. Så vi tänkte kolla in. Några förrådsbyggnader och sånt här nere. Ganska igenväxt och förfallet. En dammsugare och lite grejer. Tvättningen. Oj. Fanta, oj. Välkommen. Stäng gärna. Tror vi börjar nere i våningen. Ska jag leda? Oj. Här var det fullt i grejer. Det är en sån här gamla PET-flaskan som är hård. Fullt i grejer, tidningar och... Någon som har varit här och rensa grejer för det. Lite kläder. Är det ändå kvar? Fia med knuff. Komplett till och med. Sockar, här är en. Kavaj. Kavaj. Det är riktigt sådana ylle. Det är någon äldre som har bott här, märker mig. Tidningen från 2000, så det är ju... Det är bara 24 år sedan. En fin huskvarna. Kolla boet. Ja, då är det ett fågelbo. Något att bo upp då. Det bästa skolan. Det började i Venedig, heter boken. Ja, det är flera. Jag hittar ju leksakslåna för barnen. Ja. Wow. Svenska kennelklubben. Humor. Här har du. Vad är det? Se. Se vad han kommer in i. Det här rummet. Tar några bilder? Oj. Det är ett hål här. En humla där som inte hittar ut. Jag undrar vad som har hänt här. Och där är ett till fågelbo också.
Den var lite cool den här lilla soffan. Flera fågelbon här. De ockuperar ljuset, fåglarna. En halva från en påskrig ser ut som. Det var lite sån här. Portmonnaie är en sån där. Kan det vara. Den här är sovrum. Oj. Och strumpor. Oj. Det är ändå rätt mysigt. Nu är det jävligt ofräsch, men jag hade ju lätt kunnat ha det som en sommarstuga. Sommarstuga. Här är ju pannan. Ja. Kolla här då. Det här är coola. Här inne. Oj. Oj. Till säng här inne. Det här skrivbordet var ju coolt. Ja. Nu verktyg. Kolla här, vet du vad det här är? Vad är det? Det är ju en sån där bindning. Det där är det ju. Det är ju... Det är en till. Här är det. Det är jäkligt mycket på bordet som var intressant. Det är en till. Tio med knut. Just det där nere, det var ju det där fina schackar inte. Ja. Och det där är fio med knut. Jaha. Det här kan vara som en liten verkstad, eller vad man ska säga. Ja. Sitter jag här då. Ja, mycket böcker också. Filmarkiv. Filmarkiv. Här kan du ju lägga upp. Läs den där texten. Med föreliggande filmarkiv har ni det bästa möjligheten att förvara edra filmer på ett överskådligt och lätt tillgängligt sätt. Va? Kolla, 43. Om man skriver som exempel. Och så bläddrar man in då. Den här film, du la ju in dem, det är ju små fickor. Ja. De har ju spunnit tråd. Jag har köpt ull. Aha. Sen har man ju spunnit upp den på. Ja. En resväska. Vad är det i väskan då? Jag kollar. Inget. Kolla, den här var ju lite cool. Bilskolornas lärobok.
Bilskolorna. Grundregler. Ja. Bibeln, psalmböcker var det här också. Det är en bok om bågsvetsning. Båg. Det är lite elära och sånt. Aha. Julgransljus. Jäklar. Det var en trött lekstuga. Vi går och tittar igen. Ja, han har sett sina... Det här är ju en grillring, ser jag. Oj, det är ett tag sedan de grillade den där. Så det har ju växt igenom. Ja. Grill. Vanligt. Jäklar. Ja. Ändå hur det kan bli ett hål, då måste jag vara slagit sönder. Eller har den? Titta, det är som öppet där baken. Ja. Lite grejer. Klassiko. Någon balja där. En kälke där. Va? Nu har det varit blött. Där. Slang. Vad har de haft här inne? Har de haft någon djur här inne? Eller vad? Nej, jag tror inte. Vad är det för lucka där? Men det är väl någon, eller ja. I och för sig. I och för sig. En flaska där.